Det är detta som är nejlikrot, Mats. Och den är överblommad. Nu har vi ingen humleblomster. Men det kan hybridiseras med humleblomster och bli humlerot, tydligen. Det var väl ett roligt blad. Ja, det var det. Vet vi vad det är för något? Kärrsälting. Jag gör en video och så pratar jag in mig själv och detta också. Hur många vaxnycklar finns det? Hur många vet jag inte, men här är många vaxnycklar. Alltså arter? Mm. Alltså nej, det finns ju bara det en. Det finns bara en, ja. Okej. Mm. Än så länge tills de börjar dela upp dem. Ja, precis. Detta tar du är kärrulja. Nej, den är nog... För den har ett blad här. Okej. Och den är mycket, mycket strävare här, så det är gräsull. Okej. Det här är gräsull. Gräsull, och så finns det givetvis tuvull också. Hittar ni flygblomster där?